Softies FFS. Jag överlevde. Hej hej och välkomna till Skyblock! Jag höll på och dogade. Det hördes. Fick du med det där? Jajamän! Igen! Precis när jag drog igång, då skrek du. Så en halv sekund efter. Så jag tror jag skiter i att fejda in den här videon så det blir full effekt på skriket. Shit, det är så mycket mobs här nere i farmen som inte har dött. Ja, men vi har ju stått här en bra stund nu. Som här fedderfarling och skit. Det kommer ju bli ett litet problem. Ja. Nu när vi faktiskt börjar vara här. Ja. Så... jag vet inte hur vi ska döda dem på lättast möjliga sätt. Nej, wow, vad rädd jag vart. Alltså, ja. Åh gud, vad mycket guldarmor det kommer. Vi kan ju sänka det ännu mer. Ja, fedderfarling. Men hur kul är det? Jag vill ju inte behöva klättra på stegar vart jag ska. Nej, det vill du inte. Nej, det vill jag inte. Vill du det? Det kommer mycket mobdrops här nu när man är här. Ja, det gör det ju. Nej, jag vill inte klättra på stegar. Nej. Så... jag vill inte klättra på stegar. Jag vet inte, det där gjorde vi förresten. Det fixar vi ju, varit jättebra tycker jag. Det tycker du, ja. Men jag vet inte, det enda jag kan tänka mig, det, alltså lavan kan vi ju inte röra. Nej, det får bli ett senare problem. Det är nog bara att sänka den som finns och välja på. Ja. Eftersom det är de... men det är ju inget jätteproblem heller, för att vi måste... De som vi faktiskt vill döda med lootingsvärdet är ju de som har rustning på sig liksom. Ja, men... vill vi det? Alltså, ja, det vill vi. Vad ska vi med deras skitrustning till när vi kommer att byta till oss diamantrustning? Senare problem. Det är ett senare problem. Hej och välkommen till Skyblock. Har ni fisk? Fisk, fläsk. gjorde du två till hoppers förresten? Ja, det ligger i kistan där uppe. Nej, det låg där. Redan. Jag tänkte säga det att om ni missade gårdagens Skyblock. Ja, det kan du säga. Säg det. Så finns den att se på min kanal. Och min kanal finns i beskrivningen hos Softie. Så det är bara att gå in och klicka in så där. Jäklar, en massa self-promotion här har jag. Oh, fy fan, som om du aldrig sett på vår sån. Nu kors och jävla törs i våra avsnitt alltså. Nu blir det hård här. Det blir det, ja. Ja, det blir det faktiskt. Där började vi på den här... nej, vad fan började vi där? Jo, vi började och... vi funderade på vart vi skulle ha den och så kom just vi fram till det. Att den och sen högg här. Vi ner hela... det är därför det ser lite annorlunda ut på mobfarmen idag. Ja, precis. Så vi högg ner allt. Tog bort väggarna där. Oh. Du, en hink vatten. Är det någonting som du tillhandahåller? Det beror på hur mycket self-promotion jag får göra för en hink vatten. Ja, det blir ju en del. Inte att gå in och prenumerera på min kanal också. Så. flyttar du den till steget jämte? Nej! Jo, för det blir ännu mer self-promotion. Det blir en kista. Jag ska sätta ett block under kistan. Alltså. Eller jag sätter den under hopprarna. Ja, jag tar bort vattnet då. Ja. Gärna. Gärna. Inte ta på. Det var nära. Jag hoppar ner i vattenpölen där nere. Vänta. Varför gör du så? Nej, men varför? Ja, det är inte mitt fel i alla fall. Så där, nu så. Och sen... det var inte mitt fel. Nej, det skulle mycket väl kunna ha varit det. Nu så. Ja. Men det var det inte. Nej, inte den här gången kanske. Ja, men snälla stege. Men nästa gång. Så kan det vara det. Så kan det vara det, ja. Ja, vad hämtade Redstone gjorde? Varför vad ska vi ha för golv här inne? Ja, det tycker jag vi ska ha. Ja, det var precis vad jag tänkte på. För ja. Vi behöver ju inte ha kobbel. Nej. Vi väntar nu. Golv vart? I farmen. Jaha, i farmen. I farmen! Ja! Under vattnet. Ska vi ha snö? Nej. Jo! Ja! Ska vi ha snö? Kan vi inte ha någonting som lyser också? Typ glowstone? Jo, men det kommer vi. Det kommer. Det kommer. Det kommer mer. Kan man sätta knappar på glowstone? Du frågar så konstiga frågor. Jag har aldrig varit med om hela mitt liv. Vad är det här för frågor? Du, ska sätta vatten här eller? Nej, vi ska ha ett golv först. Jag menade snö när jag sa vatten. Ja,
Ja, det kan du göra. Men då blir det ju så här. Ja. Då blir det ju hela block. Ja, det ska det ju vara, ja. Okay. Det ska det vara, ja. Det måste det vara, ja. Har vi... Oj. Oh, jag gillar inte att snö går sönder så lätt i och för sig. Men okej. Okay. Nej, men vi ska ju aldrig vara där inne. Det ska vi faktiskt inte vara. Har det vi ska vi ju faktiskt inte. Nej. Vad vill du ha? Har vi någon glowstone? Här har vi glowstone. Om vi har glowstone? Nej, det gick inte att sätta knappar på glowstone. Det jaha, går... du menar så. Vänta nu. Vänta nej, jag ska ingenstans. Nej, nej, det ska du verkligen inte. Åh, nej! Nu ska du hålla dig jävligt passiv. Passiv ska du... Jag tänkte om man kanske... Whip it! Yes. Jag ska... Vänta. Nu sa jag vänta igen. Ja, det... Det är någonting ja. Jag säger ganska ofta, tror jag. Vänta. Ja. Ja. Jag kommer. Vad sa du? Så om vi gör... Om vi... Ja, jag kommer tillbaka. Vi sätter den där. Jag ska fylla på min hink med vatten för du råkar ju döda mitt vattenblock. Ja, det skulle jag väl aldrig göra. Nej, det har du aldrig gjort i de förra avsnitten. Sådär. Nej, exakt. Så, åh, vi bygger runt. Det var vi ska bygga. Vi ska bygga runt. Fan också, jag kommer inte ihåg hur melodin gick. Nej, inte jag heller. Det var någon som sa, men ni måste ju ha... Oj. Ni måste ju ha vatten till kaktusarna. Va? Och vem då, sa det? I någon kommentar. Jaha. Och då sa jag... Det är ju fel. Ja, det är fel. Och, så där kan vi ha. Och sen kaktusarna på det. Fast nu ska ju spaken sitta under lampan. Och inte på golvet. Mitt i golvet, ja. Spaken ska ju inte sitta på golvet utan på lampan. Fattar du? Jag fattar morsning, korsning. Som vi sätter den så. Där. Och så lampan där. Nu försvann den. Det försvann den faktiskt. Så. Nej, man behöver inte ha vatten till kaktusar. Det finns inte vatten i öknen. Nej, men du. Är det inte bättre att den står nere på botten? Nej, men för... Men nej. Nej. Nej, men kan inte spaken bara bli åt andra hållet? Men då kommer ju spaken synas oftast. Ja, men vattnet måste ju kunna rinna under den. Det förstår du, la. Ja, vad dåligt det blir med spaken. Den vill inte peka åt rätt håll. Jag vill ha den pekandes bakåt när den är på. Och den vill inte. Fan, har du problem eller? Ja, det ser du väl. Jag får den inte åt rätt håll. Okej, jag får testa då. Ja. Fick jag den? Det tror jag. Fel håll. Ja, det var det. Vad ser du då? Mm. Fan också. Har du problem eller? Lugna ner dig. Nej, jag tror inte det går. Nej, jag tror inte jag heller. Men det hade varit snyggare. Nej, det går inte. För att den här pekar åt det andra hållet. Vi kan sätta spakar runt om istället nej, för knappar. Nej, det går inte. Du, vi sätter spakar runt om istället för knappar. Ja, då är det löst. Då pekar de ju neråt. Ja. Men bara alla pekar åt samma håll. Vilken de kommer att göra. Det är okej. Nej, det går inte att sätta knappar. Jo, det går att sätta knappar. Va? Ja, så länge man kan sätta sandblocket uppe på så är det ju grejt. Sätt ner det. Va? En knapp under. Nej! Men... Jag släck. Nej, det gick inte släcka. Nej, men om vi har så här, om vi tar bort knappen då. Nu gick du mitt i vägen där, vad bra. Det var det, ja. Om vi har så. Ja. Då kan vi sänka lampan ett steg. Då börjar den inte vara så högt upp. Det tycker jag gör. Ja. Hej då. Och då blir det ju där på. Där. Ja. Ja, oh, det blir det faktiskt. Så, och sen sand på det. Jag har ingen sandblock tyvärr, Softis. Det har jag. Har du kaktusar som du kan sätta på? Det har jag inte. Då går jag hämta. Ja. Och sen stackeritet hade vi, va? Vad heter han, sa du? Stackeritet. Vad ska vi med det till? Jag har i mitten så de slår emot, liksom. Staket? Ja! Vadå ja! Slår emot? Jaha, där uppe. Ja! Ett block får det bli. Har du staket? Nej. Ja, men va? Jo. Ja, men okej. Vad fick inte den ner i hoppen? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att den la sig jämte. Men ska staketet vara här uppe, eller? Ja, en upp. En till upp? Ja, en upp till, ja. På
På, nej, men alltså på den... Där, ja. Där, ja. Det var det jag sa. Nu ska vi använda de här som glas här, för att det här blir väldigt grönt och coolt. Och för att glas har vi lite problem med. Det har vi, ja. Eller ja, problem och problem. Det är bara ja, mycket, mycket tråkigare att få ihop. Du är lugnare med problemfrågan. Ja, problem har vi ju ska inte. Ska det vara något i mitten här? Ja. Fan, om det ramlar ner i mitten då förlorar vi ju några. Ja, men det kommer du aldrig ifrån. Det, men det spelar ingen roll. Åh. För den här kommer bli så effektiv nu. Åh. Nej, här ska vi. Här. Nej, inte här. Nej. Nej, inte där faktiskt. Nej, för här gör vi så här istället. Käpar vi av det här. Det fast vi kanske ska ha lysen i hörnen. Ja, vi, jag känner så att... inte spånar bajs här uppe. Men du, vad tycker du om svart ull? Men det är ju så tråkigt att skaffa svart ull. Ja, men jag tänker på... Jag tänker mer på att kontrasten är lite... Lite grön. Bebisbajs med det här gröna här. Det tänker jag. Ja, det tänker jag. Lite bäck, så att säga. Du kommer ja, men... ihåg! Ja, det är. Ja, det är bra det. Alltså den här gröna, olivgröna färgen och den här lime var finare där inne än vad den var här ute faktiskt. Ja, för vi provade ju lite där inne. Jag sätter dit slimeblockarna i alla fall här. Gör det. Så man får en liten... En liten känsla av hur ja. Det kan vara. Nu är det så här att vi har 45 inksex här så att... Låt mig bara testa några block då. Okej. Sa han snälla softies! jag testar dem ändå. Jo, det kunde ju ge siff. Jag bygger lite på plattan här så länge. Nej, för jag tyckte det var ett mycket bra tillfälle här för det här. Åh nej. Jo, det tyckte jag. Okej. Hoppas inte det här. Nej. Jag är så rädd för det. Håll inte på att bygga hål. Bygge hål och vi bygger hål. Bygger runt. Ja. Runt har vi redan byggt. Nej. Jo, det har vi. Du gjorde jag sönder. Nej, det ska du inte göra. Nej, jag gjorde det. Nu är två golemmarna där igen. Golemmarna. Jag tror jag ska döda dem faktiskt. Okej. Okay. På grund av våran järnbrist. Annars hade jag bara... Nej. Orkar inte. Så. Men. Det blir fasiken med snyggare du. Med kontrast. Ja. Ja. Det, då kanske vi bör byta ut den här på fiskfarmen. För den är ju kolsvart. Ja, vi kanske skulle göra någon annan färg på den. Olivgrön. Det var... vi skulle kunna göra olika färger på den. Nej, men vi kan byta ut den mot grönt. Så har vi ju massa svart. Ja, fast nu har jag 39 svart här. Det har du. Ja, det har jag faktiskt. Det är precis så du har det. Ja, det jag har faktiskt. Vi kanske kan bygga den där farmen så det ser ut som en stor fisk. Ja. Stor torsk. Torsk, ja. Eller en, så den ser ut som en läder, för det är ju det vi vill ha. Ja! Fiskarna skiter vi totalt i, faktiskt. Ja, det gör vi faktiskt. Ja. Kolla här nu har jag byggt ut här. Kolla vad fint det blev. Jag kollar vart. Titta. Oj. Hallå. Du gick i vägen för min vinkning. Det gjorde jag. Jag bara vink. Apropå det, häller du vatten här? Ja, äta. Så. Fan, håller du på att skrika? Nej, men då kommer de ju inte ner. Va? Ojsan. Vi har byggt fel! Vänta, pappa fixar. Pappa fixar! De kommer inte ner. Jag måste ha mig glasvipit. Åh, gud. Gud. Nej, det får duga med de här så länge. Ja, det får du. Så får jag fixa det. En annan dag. Gud, vad långsamt man hugger ull. Men vi har en shear. Ja, men vart softies? Vart är den? Den såg jag för en liten stund sen. Ja, okej. Okay. Om du lugnar dig. Lugna nära nu. Behöver du tjej inte göra, du kan ju fortsätta så länge. Ja, det kan jag göra. Jag såg den. Ja, skit i den, du är klar snart. Nej, här skits ingenting. Nej, jag är faktiskt klar snart. Varför är jag tätt i näsan? Whippet här! Du är tätt! Då. Hajoken! Nej. Oj. Och, så. Jag fick den inte.
Fick du den inte? Jag fick den. Det måste du ha fått. Ja, det gjorde jag faktiskt. Men hur tänkte jag det här då? Du, jag vet faktiskt inte hur du... Jag vet inte hur du tänkte där. Åh gud, vad mycket snabbare det gick. Ja, det gör det. Åh, vad skönt det var med... Alltså, ja. Där det gick så snabbt. Det var jättetrevligt. Jag vet inte hur jag hade planerat planen där. Skulle vi ha lampor i hörnen, eller? Hörnen? I hörnen. Ja, det skulle vi ha i hörnen. Här nere i botten, är det eller? Nej, här uppe. Du, annars kommer det spåna skit här uppe. Ja, så ska vi ha glowstone där uppe så måste det vara glowstone här nere. Kolla, vad tror du om det här då? Om du tittar in här i farmen. Kolla här. Jag ser ingenting. Såg du den? Nej. Ja, men, nej. Om jag kör då? Ja. Oj. Och sen titta in i mitten. Ser du alltihopa? Ja. Vad för någonting? Va? Nej, men du. Vart det tattigt? Ja. Det hörte. En sketen jävla... Ja, den bringar ju belysning åt folket. Den bringar... Men om vi sätter en glowstone där på, då kanske det lyser tillräckligt där uppe. Oj, nu ramlar ullen ner här. Nej! Jo, de gör det. Men gå emot. Fast slå inte sönder slime och då ramlar du ner. Ja, men tog du bort alltihopa? Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, det var ju grönt, ja. Ja, det var det faktiskt. Nej, den där kan jag inte ha där. Nej, jag... Ja, jag kunde man göra! Jag gillar inte att det blev som det blev här, Whippet. Vet du vad man gör? Nej. Man sätter dit en ull precis när man har slått bort den. Då hoppar upp ullen upp här. Så brukar jag göra. Ja, fast nu är det inte jag så på fem block här. Nej. Så nu förlorar vi material här, menar du? Ja, fem block. Nej, jag gillar inte det här. Vad är det du inte gillar? Det är skiten här. Nej, bäckenet. Det här bäckenet som jag går på här. Vad ska vi ha där annars då? Va? Men du, kan du inte sätta de här på hoppersna istället? De suger ju in ändå. Det var nog det jag tänkte. Ja, varför gjorde du det? Det var nog därför jag hämtade dem. Jag tror jag. Inte varför du inte håller på. Jag ville ju ha limegrönt glas, men vi har inga glasblock. Nej, det har vi faktiskt inte. Det var ju faktiskt så jag skulle ha gjort, ja. Ja, just det. Ja, det är inte mitt fel. Fast det skulle ändå vara snyggare med limegrönt glas. Ja, men har vi ingen limeglön? Glön! Glön! Har vi ingen limeglön? Vi har ingen glas. Ja, men då får du väl trada lite då. Men lever han då? Ja, det är mängder än det som är bibliotekare. Okej. Okay. Du behöver bara vilja att jag ska hjälpa dig att trada också, eller? Vilka är det då? Det är de vita. Ja, det är det. Vet jag väl. De vitingarna. Ja, det vet jag väl att du vet. Men jag säger det ändå. Ja. Här har vi glas nu. Jag är så tätt i näsan. Jag blir så förbannad på det. Nu har jag 12 glas här. Jag blir så förbannad på den här näsan. Det blir du. Ser du vad fint det blev här nu? Jag fattar inte varför du härjade med glaset på utsidan. Du är ju tossig. Ja, men nu måste jag ju slå bort det där glaset. För vill du göra det med cirkisen? Jag har ingen cirk. Den kan du hämta. Ligger i lådan. Vad sa du? Den ligger i lådan. Fast nu har vi ingen grön färg. Jo. Vi gjorde ju inte mer gröna. Eller gjorde du av alla gröna? Kanske. Ja, det gjorde du kanske. Och när jag sa kanske så betyder det ja. Ja. Yes. Men vi har ju ull här inne liggandes. Fyra ull eller tre ull eller någonting sådär. Eller vad ser du så? Har vi? Ja, här. Jag lägger dem på smältning. Fan, jag har ingen kol. Jo. Där har vi kol. Ja, jag kollar. Men säkert att vi inte har någon... Ull. Någon grön färg. Grönis. Nej, jag, men... Jag gillar inte att smälta här, den. Här, 10 lime. Här. What? Tjockis. FFS. Läggs ner den. GIF. GIF. Thank you. GIF now. GIFan. GIF. Det är faktiskt bara 6 stycken. Så att... fick du 10, så att... Nej. Hur färgar man glas? Usch. Glas i mitt... Eller glas runt en lime. Nej. Jo. Då är det ull man inte färgar så. Ja, ull. Varför olika färg på ull och glas? Fan vet jag. Sa jag färg? Ja, det gjorde du. Jag menar recept. Ja, du... Ska vi inte ha lime... Ska vi inte ha slimeblock på toppen som tak också? Oj. Tak? Ja.
Det måste ju vara en helkub här, annars blir det ju inte symmetriskt. Jo, det blir det. Ja, jag tycker inte om det. Ja, men symmetriskt blir det. Ja. Men det är bättre att vi har det som... som tak. Då blir inte taket väldigt nära här då. Varför det? Det vet väl inte jag. Nej, det blir det väl ändå inte. Eller? Jo. Nej, det blir det väl inte. Du ska ju inte vara här inne ändå, det kommer du överens om. Nej, men jag undrar om de kanske kan poppa upp och slå i taket och inte åka iväg åt sidan tillräckligt då. Men det är ju gummi. Ja, oj vad det där lös. Som en boll kommer jag tillbaks. Weepit! Ja. Kolla glaset, det skar sig. Men du... Det skar sig, Weepit. Ja. Vi kan ju också bara bygga upp här ett steg. Ja, kan du snälla göra det? Ja, kan jag. Fast du måste riva bort all ull. Åh, nej, inte all ull. Nej, inte hörnen. Bara på toppen. Om du gör det så hämtar jag fyra glowstone åt dig. Wow, vad det skar sig. Med glaset? Ja. Visst gjorde du det? Kan du inte ta svart glas då? Men då måste jag trada till med mer glas. Ja, men det kan du göra. Jag går upp och... Ja, men han vart låst. Ja, men det är han... Men, softies! Weepit! Det finns massa bibliotekarier där nere. Men jag såg bara två, den andra hade vi inte låst upp än. Nej, det finns minst fyra om inte du har dödat dem. Jag kan ha dödat dem. Det kan du ha gjort, ja. Det är därför vi inte får tre stycken Iron Farmers, Iron Golems längre. Så kan det vara. Så kan det faktiskt vara. Jag Stopp. Bygger... Va? Nej, jag sa till den här. Jag bygger upp... Och vi river ner. Jag bygger upp två steg här. Weehoo! Den här... Tar vi. Sa polisen. Wow! Han fick man byta mycket med. Jag fick 40. Woohoo! Den första fick jag bara 12 av. 40 glas är mer än 20 glas. Nu står det massa mobs här igen, men jag har ingen svärd så jag tänker inte hoppa på dem. Det tänker du inte göra. De får stå där med sin fula guldarmor. Fula tryne. Vet du vad vi måste bygga ett avsnitt? Nej, ett tryne. En hoppeborg. Ja, men då vill jag göra den med pistons och sånt som går på en redstone-klocka så att man bara går in där och står och hoppar utan att behöva göra någonting. Ja, det tycker jag med. Ska du hälla vatten där inne? Ja, jag ska bara... ska jag den nu? Ja. Hade vi svart glas? Svart färg? Nej, men jag skulle gå ner och hämta det så skulle jag hälla vatten nu plötsligt. Jag fattar inte vad du... Ska jag hälla vatten eller ska jag hämta glas? Du kan göra båda. Okej, nu hämtar jag. Ja. Nu kan man inte hoppa ner här längre. I vattnet. Det kunde man förut. Hoppa rakt ner i vattnet. Nu satte du ingen list uppe på med svart ull. Ja, men jag har ju ingen ull kvar. Nej. Eller jo, det har jag faktiskt. Men inte tillräckligt. Jaha, det var ju dåligt hörru. Ja, det var dåligt. Ja, för ja. Nu är ju inte svart glas svart. Nej, det är ju så här halvdassigt. Det, ja. Jag tror att det kan bli snyggt eftersom vi har ull där. Som är svart. Så att. Ja. Det hoppas jag på. Det hoppas jag på faktiskt. Om det är någon som vet varför jag inte får ljud. Igen! Fan vad nära jag är på dö. Nu ska ni dö här inne. De skjuter mig med pil och båge softies. Pil och båge? Om det är någon som vet varför jag inte har ljud när jag sätter ut vissa block så får ni jättegärna berätta det. För jag vet inte vad det är. Jag startar om spelet, jag startar om datorn. Jag har refreshat ljuden. Och... Nej, det hjälps inte. Här. Svart. Gör glas. Plupp. Tack! Men du, jag sa det med glowstone. Borde inte kanterna också, hörnen där nere var det också? Jag vet inte om jag tycker att det borde vara så. Nej, men jag menar... Alltså, det lyser ju upp runt omkring utan att sätta ut facklor och skit. Ja, men vi har ju en redstone lamp där inne. Ja, men runt omkring, sa jag. Ja. Det lyser upp runt omkring. Det där vart ju mer subtle, så att säga. Ja, det där var fan fint. Ska vi köra varannan? Nej, nu lugnar vi ner oss lite. Weepit! Vad gör du? Nej, men softies! Ja, de där lös lite mycket. Du förstör här. Om vi hade haft de blåa, då kanske de inte hade synts. Emot vattnet. Ja. Eller om de är helt genomskilda då? Ljusgråa. Oh. Nej, men jag nej nu ska snygga. Vi inte slösa massa glas på det här. Jag tyckte faktiskt att de svarta blev snygga. Ja, det... Man tänker inte lika mycket på dem. Du tänker inte lika mycket, nej. Nej, och det gillar jag. Det är gött. Men nu ska det här funka. Nej, mina slimeblock är slut. Slimeblock? Ja. Men du behöver inte fler.
Jo, jag ska sätta ut taket där också. Ja, men jag har. Kom upp då, hjälp mig. Jag kommer upp. Så sätter vi i taket, sen tror jag att det här avsnittet är slut faktiskt. Oh ja, det tror jag med. Jag tror att det är för länge sedan egentligen. Det tror jag. Mitt minne håller sig. Ditt minne? Vad sa jag? Klockan är mycket saftigt. Ja, där. Vad är klockan? Vi spelar in där 2:15 på natten. Jajamensan. Så att, ja. Så kan det gå. Är det vatten? Idag är det vanligt vatten. Aha. Kan du sätta ut ett block av mig? Ja. Ta. Weehoo! Nej men du! Pithy! Motverka. Vad heter det? Det motverkade hela... Ja. Jag fick det ju hoppa i alla fall. Det gjorde jag. Nu, det här vart rätt coolt. Det var det faktiskt. Nu får jag bara hoppa. Där kom den! Det kom, kom en kaktus! Den! Såg du kaktusen? Jag såg när den kom och flöt i vattnet. Vilket jäkla bra avslut på videon. Ja, fy fan. Det andra tog ju typ 3 avsnitt innan det lossnade en kaktus. Ja, det där vart jag... Det där wow, cool. En till! What? What? Den här var ju asbra. Kolla! Åh! Oh! Nej, det är inte de här som går att äta upp. Jo. Nej, nej, jag är inte hungrig. Pufferfishen går och då mår man dåligt. Men ja. Inte äta upp ullen, det är en kaktus. Nu åt jag upp den. Ja, det gjorde du. Ja. Du ser solbränd ut. Tack. Varsågod. Jag har poison 4 i en minut. Åh, herregud, ta det, drick lite mjölk. Och nausea och hunger 3. Drick lite mjölk, softis. Ja, det ska jag. Jag äter en kyckling istället som har salmonella i sig. Åh, nice. Men den är väl kokad? Nej. Det var den inte, nej. Nej. Det var allt för idag. Ja, det var det faktiskt. Lämna gärna en kommentar. En tumme upp. Kolla in Whippets kanal. Och vi syns imorgon. På något helt annat. Något annat blir det. Hej då! Hej då!